har också en gammal tentamensuppgift som går ut på att börja tillverka en spegel. I det här fallet har vi en substrat med brytningsindex 1,5 som ska beläggas med två skikt. Så vi har en glas 1,5 och på det här ska vi lägga två skikt med olika brytningsindex för att få så mycket reflektion som möjligt. Det första skiktet här uppe har vi luft med brytningsindex 1,0. Nästa N1 är lika med 1,35 och sen har vi N2 som har ett brytningsindex på 2,08. Nu ska vi beräkna för normalt infall och för olika våglängder när det här fungerar. Jag ritar med en liten vinkel för att det ska underlätta, men det är tänkt att det ska komma rakt uppifrån och ner. Ljuset kommer in. Vi tar bara hänsyn till en reflektion i varje yta. Från den första ytan reflekteras en del och en del transmitteras. Den andra ytan här. En del transmitteras och fortsätter uppåt. Och till tredje ytan. En liten reflex så här. Och de tre strålarna går upp. Och vi har tre olika intensiteter. Om det var infallande i 0, i 1, i 2, i 3. Vi ska räkna ut hur mycket ljus som kommer ut. Och då måste vi också veta var har vi fasändring när det här ljuset reflekteras. Så det är när vi går från tunnare till tätare. Vi kommer här, när vi går från luft till den första ytan. Har vi ett fasskift på pi. Nästa yta vi träffar går vi från 1,35 till 2,08. Det är också en tätare. Får också ett fasskift. Men här nere reflekteras vi mot ett tunnare material. Och det blir inget fasskift på den. Och de andra sådana transmitteras, så ingen fasskift i transmission heller. Så första uppgiften handlar om vilken synlig våglängd reflekteras bäst av det här skiktet. Om det är, har en tjocklek som är 175 nanometer. Och uppgiften går ut på att räkna ut vilken våglängd som reflekteras bäst av det nedre skiktet om det är 175 nanometer. Och då får vi försöka räkna ut, först har vi räknat ut varje alla fasförskjutningar. Och i det här skiktet får vi ett max, då två gånger tjockleken och brytningsindex är lika med en halv våglängd. Plus ett antal hela våglängder. Så får vi konstruktiv interferens av strålarna som kommer ut. Om vi sätter in det här nu för olika värden. Vi vet att D2 är 175 nanometer. Och provar oss fram. M lika med 0. Då får vi en våglängd på 1456 nanometer. Det vill säga det är inte i det synliga området utan det är ute i IR. Så det är inte det som kan vara svaret. Utan vi får öka på M med 1. Så att säga att vi får en våglängd då, som inte är konstruktiv, som är 485 nanometer. Och det här är det synliga området, så det är svaret. Men vi kan gå vidare och se för säkerhets skull så att det inte händer någonting mer. Att det finns fler våglängder. Och går vi till M är lika med 2 så får vi en våglängd på 291 nanometer. Och återigen ligger det utanför det synliga området. Här ligger det i det ultravioletta området. Så svaret på den här uppgiften är 485 nanometer. I B-uppgiften ska vi försöka räkna fram hur tjockt det andra lagret ska vara, magnesiumoxidlagret, vilken tjocklek det är att det ska ha för att ge minsta tjockleken för att det ska reflektera så bra som möjligt också. Det vi har återigen i det första lagret vill ha konstruktiv interferens. Här har vi fasförändring båda gångerna, så nu ser ekvationen lite annorlunda ut. Har vi två gånger tjockleken och brytningsindex, den optiska väglängden, ska vi lika med ett helt antal våglängder. Om vi då sätter in M lika med 1 här, så får vi att lagret behöver vara minst 180 nanometer för att vi ska få konstruktiv interferens mellan strålarna som går ut. C-uppgiften är lite svårare. Vi ska räkna ut vad som händer i alla lager adderat tillsammans. Vi har helt enkelt skrivit upp vad händer, hur ser reflektansen ut
när vi går från ett brytningsindex N2 till ett brytningsindex N1. Det är skillnaden delat med summan i kvadrat. Och vi räknar ut R1 är för de här olika ytorna när vi kommer in till den första, till den andra och till den tredje. Så i den första ytan är det skillnaden mellan luft och magnesiumoxid som 1,35 och 1. Och vi får en värde på R1 som är 2% ungefär. Nästa steg är lite större skillnad, 2,08 och 1,35, och vi får ett värde på R som är ungefär 4,5. Siffrorna är exakta. Och sista steget när vi går till det sista substratet, så vi får återigen en ganska liten, ungefär 2,5%. Och när vi räknar ut nu, vad är de olika intensiteterna? Först intensiteten är bara den infallande intensiteten multiplicerat med hur mycket som reflekteras. Och vi får ungefär 2% av den infallande. Och sen gör vi samma sak för I2 och I3. Och vi får 3 stycken intensiteter. Och då försöker vi ska addera ihop de här. Den totala intensiteten är som vanligt av någon konstant gånger fältet i kvadrat. Och likadant med I1 är någon konstant, samma konstant E1 i kvadrat. Och här skriver vi om det. E1 är lika med 0,0. E1 i kvadrat ges av den här. Multiplicerat då med E0 i kvadrat. Och vi kan räkna ut vad är fältet. För det är fälten vi vill addera tillsammans för att kunna räkna ut den totala intensiteten. Det är det som är problemet här. Vi får inte addera intensiteten utan vi måste addera fälten. Så det första fältet får vi roten ur den här koefficienten vi räknar ut. Och på samma sätt gör vi då för alla tre fälten. Vi räknar ut E1, E2 och E3. Vi adderar ihop fälten, kvadrerar dem igen och till slut får vi fram en total intensitet som är ungefär 26%.